Samatar, Elin Kranz, listan över barn och ungdomar som har fallit offer för våld i förorten var redan allt för lång. Med sorg i hjärta lägger vi namnet Diren till denna lista. Han var känd av polisen, men han borde varit känd av politikerna. Innan jag släpper in Yassir Bensala här som ska tala om hur vi bör agera hädanefter, så tycker jag att vi tar en tyst minut med vår bror. Från och med nu en tyst minut, tack.